pappa. Nej, sluta för fan. Vi vill höra den. Vi är 2 mot 1. Ja, slå på någon jävla musik nu. Vänta. Men, den här jävla... De är så tyst marschmusik förut. Och de vill lyssna på den nu. Det, jag vill inte lyssna på det där. Var du tyst? Du! 40 minuter. Får jag smaka på... 40 minuter. Får jag smaka på brorsan? Ja, det var ju kranvatten med lite kolsyra. Ja, det finns mycket bättre. Är det svag också? Är det typ folkpilsen där? Det kan inte vara starkt. Det måste ju vara som 2,8. Det vet jag. Smakar det någon som känner? Ja, jag har druckit en sån där. Men jag har inte som tog det. Men hon var väl den som 2,8? Ja, jag tog ett halvt bra. Så Skål! Det här är bra för porerna. Tvätta håret där så blir det mer solblekt. Det är bara ett attlampa.